Hej, jag heter Gisela Nordlund Blanco och jag kommer från Interfem som är en feministisk antirasistisk tankesmedja och resurscenter. Och det här är Berolin Denise, du kan presentera dig själv. Ja, jag heter Berolin Denise och jag har tillsammans med Gisela haft ett pass inom kursen Agera utan att diskriminera. Vi har pratat och samtalat och diskuterat om strukturell diskriminering och rasism. Hur gick det då? Jag tyckte det gick jättebra. Det gick fortare än jag trodde. Det var 3 timmar, men det var en väldigt pratglad grupp, vilket är kul för att då, då kan man ha ett samtal. Ja. Tycker ni att det är kul att vara ute på såna här aktiviteter? Ja, jag tycker det är jätteroligt. Jag tycker det är roligt och viktigt och angeläget för att liksom... någonstans måste alla människor i samhället vara med och ta ansvar för att det ser ut som det gör på något sätt. Eller liksom inte bara ta ansvar, de som har orsakat mycket måste ta mer ansvar, men alla måste liksom hjälpas åt, för man kan alla vara med och förändra de sakerna som man tycker ska förändras. Ja, ni har ju gett ut en makthandbok. Och det är ju anledningen till att ni blir inbjudna till skolan och prata om det här. Är det många som har tyckt att det har varit ett bra redskap liksom i sitt arbete? Ja, det var därför vi har precis kommit ut med en andra upplaga, och det var för att den första tog slut så snabbt. Den första kom 2009. Och ja, så att det är många. Vi har fått väldigt bra respons på den. Just för att den är så lättillgänglig, praktiskt inriktad och så. Jo, men det har vi verkligen fått. Vi har fått jättemycket positiv feedback på olika sätt. Och det som är väldigt intressant är också att den går att läsa från olika håll. Eller vad man ska säga. Det är många som känner att det här är ett verktyg för mig. Att liksom ta makt, att hur man ska agera i olika situationer. Men att den också blir som en ögonöppnare för många som inte har känt på rasismens konsekvenser. Rasism och sexism och könsmaktsordningens konsekvenser. De berörs av den, men de har ju... liksom, om man lever på den sidan där man får fördelarna av den, så har man inte riktigt reflekterat över det lika mycket. Så det är ganska häftigt att många som liksom känner så här, att de får också en ögonöppnare. Medan alla de som dagligen lever med de negativa konsekvenserna av de här sakerna, de behövde ingen ögonöppnare. Men de behövde liksom, okej, här finns det lite konkreta saker på vad kan jag göra, hur kan jag agera, hur kan man organisera sig, hur kan man mobilisera, så den passar alla. Härligt. Ja. Tack för att ni kunde komma. Tack ska ni ha. Hej. Hej.